Loom är en inspelare för röst, skärm och webbkamera med obegränsad inspelningstid. Om du registrerar dig ingår det att spela in upp till 100 filmer. Därefter behöver du radera gamla filmer för att kunna spela in nya. Loom följer allmänna dataskyddsförordning GDPR, men det är bra att vara medveten om att Loom sparar din film på sina servrar tills du tar bort den. Mer information om det finns på loom.com/privacy. Loom fungerar både på Mac och PC och finns som fristående app att ladda ner på loom.com. Men jag ska visa hur man installerar Loom som ett tillägg till Chrome. Då kan vi söka Chrome tillägg. Egentligen är det då Chrome Web Store. Vi klickar på den. Och så söker vi efter Loom. Där har vi den. Trycker jag lägg till. Och då kommer en varning om vill du verkligen lägga till det. Yes, trycker vi lägg till tillägg. Och då tar den en liten stund. Och då står det att du kan använda det här tillägget för att spela in. Du behöver också registrera ett gratis konto för att använda Loom. Och då klickar du på Sign up. Och då kan du välja om du redan har ett Google-konto som du vill använda. Eller så väljer du till exempel e-mail om du vill skriva in vilken e-postadress du vill ha som användarkonto. Jag har redan ett konto så jag klickar på e-mail och tar och loggar in. Och då behöver jag tillåta Loom att använda kameran. Likadant kan du få samma att du behöver tillåta Loom att använda ljudet. Nu när tillägget är installerat så ska jag ta fram min Google-presentation här som jag tänkte spela in. Och då tar jag fram det under den fliken och jag har redan startat presentationen i presentationsläge. Och sen så går jag in i Loom. Och där kan jag välja lite olika saker. Jag kan ta screen plus cam så att jag vill spela in skärmen och mig själv. Så att jag får en bild. Det ser vi där. Jag kan välja storlek på min egen bild genom att trycka här på de olika cirklarna. Den var lite stor så jag gör lite mindre. Jag kan också flytta den till en annan sida eller någon annanstans. Jag väljer att ha den längst ner till vänster. Och sen så kan jag också välja vilken webbkamera, vilken mikrofon jag ska ha. Jag ser att jag har valt rätt mikrofon här, annars kan du välja en annan genom att trycka på pilen. För övrigt ser jag att jag har mikrofonljud eftersom det rör sig när jag pratar här. Och det är bra. Jag tänker att jag ska starta min inspelning. Så där tar jag Start Recording. Och då får jag en nedräkning. Och då istället för att pladdra så tänker jag att då tar jag och spelar in min PowerPoint. Hej! Visste du att du kan hämta fria foton på pixabay.com? De är helt gratis och ingen attribuering krävs. Alltså du behöver inte skriva vem som är upphovsman. Lycka till! När jag gjort min inspelning så trycker jag på bocken här. Och då skickas jag till Looms hemsida. Inne på min egen Loom-sida där jag kan ändra titeln på den här. Pixabay. Gratis bilder till exempel. Hoppsan. Jag behöver trimma den här videon för att ni vet när jag spelar in så kom det med lite både på slutet och i början som jag inte vill ha med. Så då klickar jag på trim. Och då får jag ett läge där jag kan titta på den och jag kan också välja att ta bort vissa delar. Och då kan jag klicka på Start Trimming. För det är så att jag vill där ser jag att jag ska precis börja prata där. Så här noga behöver man ju såklart inte vara. Men då klickar jag på Remove. Det innebär att jag tar bort allting som är i det röda fältet här. Så. Och sen så kan jag då gå lite på slutet och titta på filmen här. Där jag då ska avsluta. Ofta så är det ju så att man vill ta bort lite i början och lite i slutet.
De är helt gratis och ingen attribuering krävs. Alltså du behöver inte skriva vem som är upphovsman. Lycka till! Så 54 sekunder ska jag ta bort. 54 sekunder och sen till slutet. Och då ställer den sig här direkt så jag behöver inte ändra någonting. Så jag tar remove på den. Så har jag två röda fält här som kommer att tas bort när jag nu klickar på publish changes. Och då tar den och visar en liten gullig hund här som jobbar med att trimma min video. Och då får vi helt enkelt vänta tills det är färdigt. Så nu har vi en färdig film som jag kan visa via den här länken som jag kan kopiera. Du kan alltså välja att ha den gömd bakom en länk så att det går bara att se filmen via länken. Eller så kan du ha den publik, vilket innebär att den ligger publik. Den går att söka upp via Google och vem som helst kan se filmen. Jag väljer att ha den via länk här enbart. Gömd bakom en länk. Jag kan också klicka här för att ladda ner filmen. För att sen till exempel ladda upp den till ett annat videotjänst.